Start om 5 minuter! Start om 5 minuter! Ett. Två. Kör. Ett, Alfred RG öppnar snabbast från start. Andra. Då galopperar ett, Alfred RG. Istället två, Zenon GL till i ledningen. Följs av fyra, Höstbo Lillemor. Två, Zenon GL med där bakom fyra, Höstbo Lillemor. Åtta, Lassos Viking. Tredje, fjärde, tre, Slottskvicken. Femte, tio, Aksjökungen. Bit ner i andra spår, fem, Sländan, 12, Sörtinder, kvar i tredje, 7, Frislig Loke. Strax upp till de första fem med två, Zenon GL, främst 500 km tiden, 31,5. Galopp för 12, Sörtinder. Fyra, Höstbo Lillemor, utvändigt. En bit ner till Lotta Lassos Viking som är tredje. Fjärde, tre, Slottskvicken i ryggen, tio, Aksjökungen. Där på innerspår, elva, Läckra Lisa. Längre ner, nio, Gulitiger. Bakom Gulitiger, sex, Klacktor. Sex, Klacktor finns där som femma i andra spår. I klungan, sju, Frislig Loke. Återkommande ett, Alfred Ergi. Spåren varande, 12, Sörtinder. Två, Zenon GL, främst kilometertiden 30,0. I ryggen fyra, Höstbo Lillemor. Då galopperar tio, Aksjökungen. Tredje, åtta, Lassos Viking. 12, Sörtinder. Ett, Alfred RG. Där i tredje vi har i andra spår. Tre, Slottskvicken. Fem, Sländan. Ny galopp, 12, Sörtinder. Bakom ett, Alfred RG. Där har vi sex, Klacktor. Två, Zenon GL med 800 meter till mål, på längder till utvändige tre, Slottskvicken, jobbar där i tre. Diskvalificerad nummer 10, Aksjökungen, Lukas Svanberg, samt nummer 12, Sörtinder, Rosmarie Söderlund. Ledande två, Zenon GL med ett, Alfred RG, utvändigt, uppe som tredje nu, sex, Klacktor. Där på innen fyra, Höstbo Lillemor. Halvarvet till mål, vi är nu inne i svängen. Litet övertag just nu för i andra spårvarande ett, Alfred RG. På innen två, Zenon GL. Tredje, sex, Klacktor. Ett, Alfred RG. Sex, Klacktor. Är i närkamp, är i utgången av svängen. Den duon är en bra bit för de övriga. På innen ett, Alfred RG. Sex, Klacktor. Utvändigt ett, Alfred RG. Sex, Klacktor. Försöker här med en dryg hundring till mål. Det är fortsatt ett, Alfred RG, före sex, Klacktor. Ett, Alfred RG, jämt andra, sex, Klacktor. På innen ett, Alfred RG.
Resultat lopp 7, E65, 4, V4, 2, V3, hans första avdelning. Ett lopp i kallblod, där går segern till ett Alfred RG och Thomas Pettersson. Två är mål nummer 6, Klack Tore, och trea nummer 11, Läckra Lisa. 1-6-11, ordningsföljden här i lopp 7. Alfred RG är uppe av Erik Olof Parhans i Alfta. Äger gör Rune Mogård AB. Thomas Pettersson tränar och körde till seger här i lopp 7. Segertiden på Alfred RG blev 28:09. Och alldeles strax så finns herr Pettersson i vinnarcirkeln. Välkommen säger vi till bonnestränare Thomas Pettersson. Naturligtvis ingen överraskning att Alfred är först i mål, Thomas, men på det här sättet. Ja, han gjorde ett bra lopp. Tyvärr så hoppade han ju till där efter start och tappade ju egentligen alldeles för mycket. Men ja, det gick i vägen ändå. Fick du sitta och bära honom ändå sen? Ja, ja, han är sån. Hittar du rätt, tror du, framöver? Jag tycker det blir att vi går framåt, att det går framåt i alla fall, så att ja, jag vet inte, jag är ingen expert på det med balanser och grejer, men vi får hoppas att han funkar bättre och bättre i alla fall. Framvisar hög kapacitet. Ja, absolut, det är en jättefin häst och han har börjat försökt att hjälpa till själv nu, det är väl framförallt därför det blir lite bättre resultat, så att nu förstår vi varann lite bättre och då går det bättre och bättre också i loppen. Är det främst styrkan som hans vapen? Ja, det kanske är, ja. Han är ju, ja, travar han så är han bra. Har det varit ett bra år för stall Pettersson? Ja, jag tycker de går hyggligt, hästarna, och vi har bra gäng i stallet och både personal och hästägare tycker jag som är, ja, bättre än någonsin kanske, så att det är roligt att jobba och då kommer det lite bättre resultat också. Kommer du att matcha vidare Alfred i sådana här lopp framöver som det känns nu? Ja, jag har inte tänkt så långt. God tur. Tack. Thomas Pettersson, Alfred RG. Visar att kapaciteten är hög som man gick efter inledande startgalopp.